Ja, då ekipagen är på väg ur svängen och de har cirka 100 meter kvar till start. Det har gått i kvällens tredje lopp, snabb invändigt. Nummer 2 Denver Joe, följt av nummer 1 Hurricane DK. 2 Denver Joe, startgalopp hade varit det för 4 Friend of Elves inledningsvis. Likaså så har nummer 6 Pour Me Double tappat inledningen, felfri och i täten. Nummer 2 Denver Joe. Diskvalificerad häst nummer 4, Friend of Elves, Magnus A. Djuse. Där bakom finns ett Hurricane DK i rygg på ledaren. Sedan är det 3 Periculum som följer som tredje. Vi kommer till 500 meter på ganska försiktiga i en 11,9. Alessandro Gocciadoro med varvet kvar till mål med nummer 2 Denver Joe. Skuggar utav nummer 1 Hurricane DK. Söker sig fram först i andra spår, gör nummer 7 Be a Superhero så där bakom sedan för Bo Westergård. Sedan är det 5 Herbie Peak, lucka ner till 6 Pour Me Double. Ut på sista bortre långsidan, nummer 2 Denver Joe leder. Följde i sin rygg av nummer 1 Hurricane DK, Be a Superhero. Nummer 7 finns först i andra spår, sedan är det nummer 3 Periculum som finns där invändigt. Vi kommer till första varvet på 1.12,5. Vi har bara halv varvet snart kvar till målluckan, ner till 5 Herbie Peak, 6 Pour Me Double. 500 meter drygt är kvar till mållinjen och nummer 2 Denver Joe ser pigg och frisk ut där fram i täten. Följd av utvändiga nummer 7 Be a Superhero. När farten skruvas upp här i utgången av den sista svängen i rygg på ledaren är Hurricane DK med fritt nu också nummer 3 Periculum. Svänger in mot upploppet nummer 2 Denver Joe. Rycker då ifrån nummer 1 Hurricane DK och utvändiga 7 Be a Superhero. Gocciadoro gungar in här invändigt tillsammans med nummer 2 Denver Joe.